Butt scratcher. Nu händer det. Spännande. Ja. Sjukt spännande. Vi ska gå gröna bandet som ni kanske har sett här. Det innebär egentligen att man går 130 mil. Då går vi mot Treriksröset. Som ni kanske vet, längst upp i Sverige. Där de tre rikerna möts. Sverige, Norge, Finland. Så följ med så får ni se hur kul det kan vara i fjällen. Yeah! Nu händer det. Lägger vi handen på dörren. Nu kör vi! Första stegen! Det blir lite jobbigt där. Det är långt kvar, eller? Ja, det är en bit. Episka platsen hittills, om jag ändå säger det. Sitter vi vid Rogenstugan. Placerat här vid Rogen. Otroligt vackert ställe. Ja, vi säger så. Look at this. Det sjukaste vattenfallen jag sett i mitt liv. Med en regnbåge mitt i. Saknas bara enhörningar. Eller vad säger du? Ja, det här var... Något i hästväg. Ett otroligt härligt avslut på den här dagen. Get some fire going. Tycker du om de där åren, Martin? Det är det sämsta jag varit med om. Båttur avklarad. En kilometer kvar idag då. Det här toppade alla förväntningar. Jag trodde att det skulle vara nice, men det här är ju bara insane. Lite käk och ladda telefonen. Ja. Tack till Power Traveler. God morgon, Martin! Nej, men god morgon, Martin! Ska vi gå till Treriksröset, Martin? Ja, det tycker jag. Det känns som att det är läge att göra det nu, Martin. Då gör vi. Ja, nu kör vi, Martin. Nu kör vi! Det är 1300 kilometer avlagda. Vi ska lägga handen på här. Alldeles strax lägga handen på den. Måste bara summera att det är gröna bandet 2017. Martin och Martin. Vi står i Treriksröset. Martin. Den är stor. Den är gul. Martin. Nu tar vi på den.
Bra jobbat! Bra jobbat!